Toughest är på gång på ribban. En löpning på 8 km med 20-tal hinder. Ja, det är ett jävla spektakel, en cirkus. Ja, tävlingen, det är ju en komplex tävling. Du behöver både vara bra på att springa och klättra och krypa. Och, ja, du behöver behärska alla moment liksom. Så ja, den är väldigt komplex och rolig tror jag. Man tänker vad skulle vara roligast själv att göra liksom. Alltså vad tycker man, och blanda de olika elementen liksom. Och försöka få flöde i banan liksom. Så det är mycket planering bakom banan för att vi ska kunna få rätt flöden. Vi har gjort en bana som är byggd för alla. Sen om man gör det lågt tempo eller högt tempo, det bestämmer man själv ju. Men också om man är ett lag så hjälper man varandra ju liksom. Och, nej, alla kan delta. Det är inte det. Alltså bara man kan springa liksom. Sen om man är ett lag så kan man klara alla hinder, men man klarar dem alltid själv om man är i hyfsat fysisk form. Vi inspireras ju från andra hinderbanor liksom i världen, i USA och England och så. Så ville vi göra vårt koncept lite mer centralt på läget och så. Så då kom vi på att det här var den perfekta platsen. Och så ville vi ha mer hinder, mindre löpning.